Katrin Marçal är journalist och författare och föreläsare. Hon är bosatt i London och skriver för Dagens Nyheter. Hon skriver och föreläser om kvinnor och ekonomi, ekonomiska och politiska trender och om europeisk och brittisk politik. Hennes bok Who Cooked Adam Smith's Dinner är översatt till inte mindre än 20 olika språk och utsågs till en av årets böcker av tidningen The Guardian 2005. Varmt välkommen Katrin. Det är jättekul att du har tid att gästa oss i dessa hektiska tider av lanseringen av din fenomenala bok som jag har här, Att uppfinna världen. Det är ju minst sagt inte liksom bara en häftig titel, den är också mäktig skulle jag vilja säga. Vad skulle du vilja kort säga, vad handlar din bok om och vem har du skrivit den för? Tack, det är jättekul att vara med. Den här boken handlar om hur innovation hålls tillbaka i ekonomin av våra idéer om kön. Allt från att vi inte fick hjul på resväskor förra 1972 till att elbilar uppfattades som kvinnliga och att det på 1800-talet och att det bidrog till att de försvann. Till hur det här håller tillbaka oss idag när det gäller innovation gällande allt från artificiell intelligens till klimatinnovation. Men, vem jag har skrivit den för? Just det. Jag har skrivit den för alla som... Det är en ganska bred bok i bemärkelsen att det är tanken att den ska vara rolig och underhållande. Man ska få lära sig nya saker. Och målet är att man aldrig kommer kunna... förhoppningsvis se på saker som rullande resväskor på samma sätt igen. Ja, det är ett väldigt talande exempel och som inte minst återges på omslaget här. Och det som är så talande är det du säger att så fort vi inkluderar kvinnors verktyg i historien så förändras den också. Varför har det blivit så här då? Att vi inte liksom har sett eller värderat de kvinnliga så att säga, innovationerna på samma sätt som männens. Allt ifrån resväskan till att faktiskt Bertha Benz var väl den som faktiskt gjorde den första längre bilresan i historien. Men ändå var det hennes man som 2 år senare hyllades som världens största biltillverkare. Hur? Ja, nej, men det är ju några tusen års patriarkat där, men det är ju intressant och vad jag följer i boken är just hur just definitionen av teknik och teknologi historiskt nästan hela tiden har följt med vad män gör, det är teknik och tekniskt, och vad kvinnor gör anses inte vara tekniskt. Och det här har ju fått väldiga ekonomiska konsekvenser för kvinnor. Så det är ju definitionen av kvinnors uppfinningar, kvinnors innovationer som något annat än teknik, något annat än innovationer har verkligen skadat kvinnor ekonomiskt. Mm. Alltså, historiskt så pratar vi om bronsåldern och järnåldern, men man hade ju lika gärna kunnat prata om keramikåldern eller linneåldern. Men det här är då tekniker som kopplades till kvinnor och därför inte ses som lika tekniska helt enkelt. Eller det finns ju liknande exempel, alltså när kvinnor höll på med mjölk och ystade ost, alltså hela mejerinäringen, när den var kvinnodominerad uppfattades inte det här vara tekniskt. Sen när männen kom in med industrialiseringen, kvinnorna trycktes bort, då omdefinierades det här till ett väldigt tekniskt yrke. Också liksom definitionen av teknik och vilka delar av arbetsmarknaden som blir hög status och lägre status, vilka som blir mansdominerade och vilka som blir kvinnodominerade, det hänger samman, försöker jag visa på i boken. Ja, just det, jag ska följa upp det alldeles strax lite mer, för det är en intressant betraktelse, just det här narrativet som har dominerat. Men också måste jag fundera, hur har det blivit så här? Då tänker jag, har vi... De som återberättar, är det för att att det är Excel-arket som har dominerat? Är det så att våra nationalekonomer eller historiker, eller vem har liksom brustit i den återgivningen? Jag tror att vi alla gör det. Alltså jag tror det är så väldigt kulturellt nedärvt. Alltså jag tror att vi alla
nedvärderar saker och ting som vi har lärt oss att uppfatta som kvinnliga. Jag tror att vi gör det ekonomiskt, det ser vi inte minst på arbetsmarknaden, men jag tror att vi gör det i våra egna liv också. Jag tror att det där sitter väldigt djupt, och om något försöker jag visa i boken just hur begränsat vårt tänkande är av de här idéerna av kön. Alltså, vi kan inte se att det är klart att det är ganska rimligt att resväskor borde ha hjul, för det går inte ihop med den dominerande idén om manlighet. Vi kan liksom inte se den hela potentialen i elbilsteknologin i början av 1900-talet för att elbilar uppfattas som kvinnliga, för att de är tysta och för att komfort uppfattas som kvinnligt och därför inte någonting att ta på allvar. Så att jag tror inte man kan prata om liksom någon, det är den här personens fel eller det här feltänket. Jag tror att det här är något av de allra mest djupliggande idéer vi har, är våra idéer om kvinnligt och manligt. Och de sitter vi alla på, oavsett om vi är liksom professionella feminister som undertecknat, så tror jag att det finns där. Och just därför så vill jag berätta om det här både historiskt och idag, för att det första steget är att bli medveten om hur begränsande det här tänkandet är för innovation och för oss. Ja, det jag tycker, det jag slogs av när jag läste boken, det var ju också det som man hela tiden behöver bli påminnande och få perspektiv, och hur viktigt det är med historien också. För du har ju många exempel på hur många tekniker, och vi var inne på dem tidigare, har liksom ägts av kvinnor, men så fort de har blivit statusfyllda och komplicerade så lyfts de över till männen. Du gör många exempel på det. Och just i takt med automatiseringen i samhället som ökar, så har ju idén om den fysiska styrkan som bärande princip liksom, för att dela upp jobb i kvinnligt och manligt, har liksom ersatts av uppfattningen att män är mer tekniska än kvinnor. Mm. Och därmed också ökar statusen och därmed också lönerna. Men just det där att tidigare så var ju programmering och inte minst datorer i sig väldigt kopplat till kvinnor, intressant. Det var liksom en personlig koppling till det också. Ja, precis. Min mamma var programmerare faktiskt när hon var gravid med mig, så i början av 80-talet så gick hon tillbaka till universitetet och omskolade sig till, jag vet inte om det hette systemerare eller programmerare på den tiden, det har ju bytt namn några gånger. Och sen jobbade hon i IT-branschen hela vägen fram till sin pensionering för några år sedan. Så att det innebär att jag som har sett hela den här resan som IT-branschen har gjort, från att programmering, världens första programmerare var ju kvinnor, det var ju här i Storbritannien där jag bor nu, ute på Bletchley Park. Och ganska länge så var det här ett ganska kvinnodominerat yrke. Även när jag var barn så kommer jag ihåg hur min mammas chefer var. Alla var kvinnor faktiskt, och det här var liksom väldigt långt från någon sorts idé som vi har idag om att liksom de enda som förstår sig på det där med programmering är unga män i huvtröjor. Och det är intressant hur ett yrke har kunnat byta, bilden av ett yrke har kunnat förändras under ändå så pass relativt kort tid, och hur mycket det hänger samman med kön. Och idag uppfattas det som ju väldigt tekniskt, och när kvinnor var dominerande i den här branschen så uppfattades det inte som tekniskt, utan när man tittar på 60-talet och så vidare, 50-60-talet, då rekryterade man ju programmerare mycket utifrån idén att kvinnor var bra på det här. Om du kan laga mat utifrån recept eller om du är bra på att sticka, då är du nog duktig på programmering också. Så tänker vi inte idag. Nej, jag tänker på, du har ju också, känner en gemensam bekant, och det är ekonomhistorikern Carl Benedict Frey som inte minst är verksam också i närheten av dig vid Oxford University. Han har ju bland annat tittat på automatiserbarheten i de olika yrkena, framförallt på den amerikanska marknaden, gjorde han beräkningar att ungefär 47% av alla jobb har potential att kunna automatiseras. Men tittar man då på det och så ser man, vad är det då som är svårt att automatisera, redogör han ju också, många med honom, för. Och då blir det väldigt då tydligt att det som är svårt att automatisera, och så att säga att robotar kan sköta de arbetsuppgifterna i framtiden, det blir ju typiskt så att säga mänskliga liksom färdigheter som emotionell intelligens, alltså förmåga, liksom förmågan att visa omsorg och medkänsla om andra,
ja, många av de sociala kreativa förmågorna som oftast faktiskt tillskrivs väldigt starka hos kvinnor. Hur ser du på det? Är det liksom, kommer vi se en omvärdering av arbetena framöver? Jag tycker det där är superintressant, och apropå Carl Benedikt Frey, alltså hans bok, jag vet inte om den finns på svenska, The Technology Trap, är något av det bästa och också skriven på ett väldigt tillgängligt sätt som man kan läsa, tycker jag, om automatiseringen och hur det här första maskinåldern och den andra maskinåldern idag. Så det är verkligen en rekommendation till alla som ännu inte har läst den. Men det är ju precis som du säger, och jag ägnar ju ett kapitel åt det här i min bok, utifrån att det här är ett ställe eller ett område där vi idag är ganska förblindade utifrån idéer om kön. På samma sätt som jag då historiskt tidigare i boken visar att vi har varit med allt från resväskor till elbilar och måndräkter. Det är alltid svårare att ro hem. Det är ganska lätt, eller som författare, att beskriva sätt som vi tänkte galet på förr och liksom göra det på ett roligt sätt och få folk att skratta åt hur dumma vi var då för att vi inte kunde tänka utanför mansnormen och så vidare. Det är betydligt svårare att få folk att se, eller ens få sig själv att se, hur vi gör samma misstag idag. Men det här är då ett område som jag tar fasta på, och just som du säger, att det har gjorts väldigt mycket av den här typen av studier, spekulationer om vad som kommer hända med automatiseringen, och nästan lite undangömt i de här studierna, kan jag tycka, så finns det här att ja, många kvinnodominerade branscher är nog mer robotsäkra eller automatiseringssäkra eller AI-säkra än många mansdominerade. Och vad jag gör i boken då är ju dels att titta tillbaka på hur det såg ut under den första maskinåldern på 1800-talet och beskriver hur det också hade väldigt stora effekter på kön. Vilket är alltså att när de maskinerna kom in, det var ju i England som det hände först av allt här, den industriella revolutionen. Maskinerna kom in, tog jobb från många män, och istället, eftersom fysisk styrka blev mindre viktigt, och istället så många män satt arbetslösa och det var deras fruar och barn som fick jobb i fabrikerna istället till lägre löner. Och det här skapade ju enorma sociala spänningar redan då. Friedrich Engels skriver ju om det här, väldigt förfasar sig över det här, manligheten och den manliga stoltheten. Så det försöker jag visa på först, att liksom den första maskinåldern handlade oerhört mycket om kön. Varför pratar vi inte om kön som en faktor nu i den andra maskinåldern? Och där är det svårt att spå in i framtiden, vad kommer hända? Men det är klart att liksom hamnar vi i en situation, om man får tro en del av de här studierna, där man plötsligt måste omskola arbetslösa finanskillar och lastbilschaufförer till att arbeta inom exempelvis vården, där man inte ser ännu potentialen för robotar och AI på samma nivå. Det innebär en hel del politiska utmaningar, minst sagt. Både kulturella och praktiska och ekonomiska. Och det borde vi prata om. Och inte hur tänker minst... du själv? Du har funderat mycket kring det här. Ja, och jag skulle vilja hänga på där du sa. Inte minst liksom politiska utmaningar, utan du, återigen då, de spänningar det skapar i samhället. Vi får inte underskatta också de enskilda individernas liksom, status. När statusen ändras i samhället mellan yrken, när man har sett sig som kanske samhällsbärare och helt plötsligt så hamnar man i någon slags ny hierarki och ny kompetenshierarki som upprättas, och man känner sig inte alls hemma där. Vad det då gör med individer får vi inte underskatta, för vi ser det precis som du beskrev. Liksom, tittar vi tillbaka historiskt sett, så vet vi vad det inneburit. Det inneburit oftast allt från revolutioner, men om inte allt, och inte minst har det inneburit stora oroligheter. Vi kallar det liksom automation anxiety, så att säga. Någon slags arbetsmarknadsoro, samhällsoro som yttrar sig på olika sätt. Inte minst i framväxandet av populistiska krafter samtidigt. Hur funderar du kring det? Finns det en sån risk idag? Ja, men det gör det ju absolut. Alltså det man säger, alltså apropå kön, så är ju det inte överallt. Men i många samhällen så kan man ju se en könsskillnad, att det främst är män, i alla fall i första vågen, som har gått och varit dragna till framförallt högerpopulism. Det är inte så överallt. Och där finns det ju forskare som har gjort kopplingar till automatiseringen
främst i USA, att de delstater och de delar av ekonomin som där väldigt många röstade på Donald Trump var de delar av den amerikanska ekonomin där just robotiseringen hade gått långt och tagit över många jobb. Och då är det klart att det finns ju en, om man lägger på den här könsaspekten av att det är de männen som förlorar jobben och möjligheterna till nya jobb finns i delar av ekonomin som uppfattas som kvinnliga och inte lika förenliga med den manliga könsrollen, så har du ju ett recept för väldigt stora sociala spänningar. Och det beskrev ju Friedrich Engels, det har vi lite glömt, på 1800-talet. Och nu tror jag att det där håller på att hända igen. Och vi pratar inte alls tillräckligt mycket om det. Nej. Men om vi blickar framåt, vad ska vi, om vi ser de här molnen på himlen nu då, vad behöver vi göra, ser du, utifrån din kunskap som du har erövrat nu i researchen inför den här boken och din tidigare studier? Hur tänker du framåt? Ja, alltså det finns ju ett, om man ska börja tillägga, det finns ju ett mer hoppfullt scenario som är också att, liksom, att den här typen av förändring faktiskt, om man hanterar den rätt, och det är ju, eftersom vi pratade om Carl Benedict Frey, det är ju hans stora poäng att de här liksom, det här är ju inte skrivet i sten på något sätt hur liksom en industriell revolution ska slå, utan det är hela tiden politiken som är inne och formar det här. Och det tror jag är en väldigt viktig insikt att ha med sig i det här, att visserligen det kan ju vara, det är ju, verkar vara att åt det här hållet som utvecklingen går, men det är ju politiska beslut och gemensamma beslut hela tiden som kan hantera det här antingen på ett sätt som leder till väldigt stora spänningar eller som inte gör det. Så det tror jag man måste ha med sig. Och det handlar ju om att liksom, det finns ju en hoppfull idé i det här, och det är ju att många av de här områdena som, där det är svårare att se automatiseringen gå framåt på samma sätt är ju områden eller liksom delar av vår mänskliga förmåga som är väldigt viktiga och väldigt meningsskapande för många människor. Att liksom relationer, emotionell intelligens, omsorg, vård, det är väldigt grundläggande delar av vad som gör oss mänskliga. Och det är klart att om den här automatiseringen gör att vi kan liksom alla specialisera oss mer mot liksom de delarna av våra förmågor, det behöver ju absolut inte vara något negativt. Det kan ju vara något väldigt positivt. Men det är klart att omställningen fortfarande kan bli smärtsam. Men kan man hantera den här omställningen och skapa ett samhälle med liksom större fokus på, alltså, om man går från någon slags kunskapsekonomi var ju det man pratade om tidigare, men om man liksom säger att vi rör oss från en kunskapsekonomi till mer av en relationsekonomi, det är ju inte liksom en dålig vision egentligen, liksom att vi kommer kunna lägga mer tid på våra relationer med våra medmänniskor, till våra barn, till äldre, vi kommer kunna ägna oss åt liksom de mer kreativa delarna i våra olika jobb och i våra yrken. Det finns, och robotarna kommer, och tekniken kommer kunna hjälpa oss med det. Det är en positiv vision i det. Så att jag tror inte det, man ska nog inte bara se det som orosmoln, utan just det här är någonting som en omställning som kan hanteras på olika sätt. Mm. Vi har ju, Sverige inte minst har ju liksom i sina jämställdhetsreformer liksom försökt att på något sätt slå in på den vägen i stora delar, inte minst liksom via föräldraförsäkringen och möjligheter och andra exempel. Hur ser du på, är det rätt väg? Är det mer av samma eller någonting annat? Du resonerar kring det lite grann i boken. Ja, jag tror inte att det är mer av samma. Så det finns ju, jag bor ju i Storbritannien och liksom ser ju ganska mycket på Sverige utifrån. Det är nästan 9 år utomlands för mig nu. Men det finns ju jag skriver om det lite i boken, en jämställdhetsparadox i Sverige, där vi i Sverige satsar nästan 4% av BNP tror jag på föräldraförsäkring och dagis och allt sånt som
folk i Storbritannien vill ha och bara skriker efter. Kan vi få daghem som inte kostar 17 000 kronor i månaden? Tack. Mm. Det kan man ju skriva under på. Men vad som är intressant med Sverige är att de jättestora satsningarna, hur bra de än är, jag tror det är ingen som vill ha dem ogjorda, verkar ju faktiskt inte översättas till exempelvis fler kvinnliga chefer i näringslivet eller ett väldigt mycket mindre löneglapp mellan män och kvinnor än i andra jämförbara ekonomier som inte har lika omfattande jämställdhetspolitik. Mm. Och det här är ju ganska understuderat, men jag tror att det är någonting som bör få oss svenskar att tänka kring att liksom, det som vi har satsat väldigt mycket krut på kanske är jättebra, men det översätts inte till att liksom jämställdheten förbättras på alla andra områden automatiskt, utan jag tror att det krävs något annat. Och sen just delande det här vi pratar om det nu är sant, det kan inte jag bedöma. Om vi befinner oss i en andra maskinålder och det är den här typen av jättelik industriell transformation som vi är mitt uppe i, då är det här någonting mycket, mycket större än vad vi varit med om de senaste decennierna. Och då krävs det nog väldigt mycket mer och väldigt mycket nytt tänk kring allt från skattesystem till arbetsmarknad, till omskolning och så vidare. Mm. Jo, men apropå omskolning så är det också någonting som jag kan göra jämförelse med. Jag tänker på att när du säger att det här är någonting större, vi har reformer, men vi översätter det inte och så vidare. Och kan det vara så att vi glömmer, jag tänker på just det när det handlar om omställning och kompetensutveckling, inte minst blir det väldigt tydligt nu under pandemin. Vi visste redan innan vi klev in i det, liksom, vi drabbades av den, att vi var tvungna att vara beredda att skola om och vara beredda att skola om faktiskt både 4 och 5 gånger under vårt liv, så att säga. Och vi började vi visste att jobben förändrades så att hälften av jobben kunde försvinna ungefär. Va? Så att vi hade med oss det här och vi började liksom förbereda våra system i alldeles för låg hastighet, men ändå så gjorde vi det. Men har vi liksom glömt bort de här otroligt starka normerna, attityderna hos en var, att det sitter så starkt i oss som individer, att vi är så, vad ska man säga, indoktrinerade, eller om man ska använda för starkt ord, men att vi glömmer att tala om för individen hur det hänger ihop eller hur, vart vi är på väg. Jo, men det tror jag, och det tror jag absolut, och vi vet ju inte vart vi är på väg, men vi kan ju, alltså det bästa sättet att förutsäga framtiden är ju någonstans att skapa den. Alltså, man kan ha en idé om vart man vill gå. Och en bild som jag försöker göra upp med i boken från liksom det feministiska hållet som jag kommer från är ju den här idén att på något sätt det är tekniken och teknikutvecklingen som trycker oss alla framför sig. Och åt det här hållet blåser teknikens vingar. Nu måste vi anpassa samhället. Jag driver ju ganska mycket med det i boken och tycker att det är det. För jag tycker att det är väldigt problematiskt, för det är ju naturligtvis inte sant. Det är ju inte så att det här är klart att det här är starka krafter, men det är ju, teknik byggs ju av människor, finansieras av människor, används av människor. Det här är inte någonting som är liksom högre stående än oss som vi inte har makten över, tvärtom. Och därför så tror jag just att det är inte så mycket förklara för människor vart det håller på att gå, utan snarare liksom det här vill vi använda den här fantastiska teknikutvecklingen till att skapa. Det här är våra värderingar. Det är den här typen av samhälle vi vill bygga. Och visst är det fantastiskt att vi har alla de här möjligheterna. Så att hur vill vi forma utvecklingen? Jag tror att det är den pusselbiten som behövs. Och om man pratar om högerpopulism liksom, så har ju de haft stora möjligheter att växa just på grund av att, tror jag, att de mer etablerade politiska krafterna ofta har pratat om det som att liksom, ja, det här är en utveckling, en globalisering, en teknikutveckling som det bara, det är liksom ett tåg som går, som det bara är att hoppa på eller inte hoppa på. Mm. Och den där bilden tror jag människor är väldigt svårt att köpa, och då är det lätt att liksom rösta på någonting som bara säger stoppa hela tåget, make America great again. Mm. Så det där tror jag är någonting som verkligen har saknats i diskussionen kring teknikutveckling och globalisering, att det är våra val. Det handlar ju om hela tiden. Ja, det är klart. Nej, inte minst nu under det senaste halvåret när vi har varit inne i den här pandemiska krisen, så har ju också, då reagerar vi ju ännu starkare på i förändring, att behov av kontroll, upplevd kontroll och trygghet, och att då liksom på något sätt, jag förstår när du målar upp då,
att tåget går och häng med eller inte, då reagerar ju människor att backa tillbaks och sluta sig. Mm. Så det är ju den mänskliga grundläggande behoven som vi alltid glömmer av. Har vi inte lärt oss något av historien? Ja, men exakt. Och sen så liksom, och vad jag pekar på i min bok är ju liksom hur viktiga könsrollerna är i allt det här. Att det här är, alltså det är på något plan lite kontraintuitivt, tror jag, för många att liksom ha något sånt, liksom något mjukt som idéer om kön kan hålla tillbaka hårda saker som liksom ekonomi eller teknikutveckling, eller liksom, vi får inte hjul på resväskor för att vi har en, liksom en idé om att män måste bära väskor och därför tar det liksom hundratals år egentligen. Det är svårt att rå hem, men det är ju verkligen sant. Alltså, idéer om kvinnligt och manligt är något av det starkaste som finns. Det är något av det mest meningsskapande för människor som överhuvudtaget existerar. Alltså idéer om manlighet är ju till och med starkare än döden i vår kultur ofta. Liksom. Alltså det är ju, och det spelar roll. Alltså jag skriver i slutet av boken, den landar ju i liksom klimatomställningen och hela den innovationsutmaningen. Och där är det klart att idéer om manlighet, vad en riktig man kör en viss typ av bil, en riktig man äter kött varje dag, alltså de är ju väldigt starka. Och liksom, man kan skratta åt dem eller inte skratta åt dem, men det är ju en faktor som faktiskt styr politiken på det här området i flera stora ekonomier i världen just nu. Och därför måste man ta det på allvar, och också när det gäller, som du säger, omställning på arbetsmarknaden. Alltså Sverige var ju väldigt framgångsrikt för ett par decennier att liksom flytta folk från norra Sverige och in till städerna när arbetsmarknaden uppfattades kräva det. Det är en utmaning, men liksom att flytta folk mellan liksom väldigt mansdominerade branscher till väldigt kvinnokodade branscher, det är en helt annan utmaning. Och det kan mycket väl vara där vi hamnar. Å andra sidan, vilket jag också öppnar för i boken, så kan det vara så att det här gör att när nu helt plötsligt, om vi ponerar att robotar och maskiner kommer in på område efter område och blir bättre än oss människor, och att de enda platserna i ekonomin där det finns efterfrågan på mänsklig arbetskraft är till exempel inom vård- och omsorgsliknande branscher. Det kan ju också göra att de här branscherna blir hög status. Alltså din bok slutar väldigt, även om man kan tyda framtiden på olika sätt och de här målen är olika stora, så är den väldigt ändå positiv, och den är, jag ska säga, den är både klok och optimistisk i sitt avslut, och också, men samtidigt uppfordrande. Du efterfrågar, upplever jag, liksom sådär, sätt i det förarsätet nu, var med tekniken, kör inte oss, vi bestämmer över vad vi vill ha tekniken till. Du på något sätt uppfordrar till också politisk på något sätt reformanda, men också så klokt får oss att ifrågasätta de så djupt liggande normerna och föreställningarna om manligt och kvinnligt som kommer ta kanske någon generation i värsta fall att vända på, men vi är på god väg. Ja, och där tror jag man måste ha perspektivet. Alltså, som jag ser det, feminismen är ju liksom den mest framgångsrika politiska rörelsen eventuellt någonsin i världshistorien, i bemärkelsen hur snabbt de här relationerna mellan kvinnor och män har förändrats de senaste 100 åren. Så det är ju, men jag tror att man behöver prata om det här utifrån ekonomi. Och det är klart att jag säger som är någon som skriver om ekonomi, men det är ju, alltså kön är ju nog kanske den mest grundläggande principen som vi har liksom organiserat det ekonomiska systemet utifrån, att liksom kvinnor ska göra vissa saker och män ska göra andra saker. Och så är det ju fortfarande, jag menar inte minst i Sverige, en av världens mest könssegregerade arbetsmarknader. Så att, och därför så är det så dumt att när vi pratar om allt från liksom den andra maskinåldern till liksom omställningar på arbetsmarknaden, att liksom man inte har mer könsperspektivet där, för att det är liksom allt som händer på arbetsmarknaden har effekter på kön, för att arbetsmarknaden är uppdelad utifrån kön. Så jag tror att det är otroligt viktigt att ha med det perspektivet. Ja, men det ska vi ta med oss, och
till våren så kommer också, skulle jag vilja göra lite reklam för här, en utbildning via fackförbundet Vision där man tittar just på den feministiska digitaliseringen. För vem utvecklar och innoverar vi teknik och hur vi ser på just och lägger an det här perspektivet. Det tycker jag är otroligt kul och intressant och inspirerande att sådana... Ja, den vill man ju gå. Ja, eller hur? Och framförallt så vill vi alla ta del av den här boken. Jag får gratulera Katrin till dina framgångar och att du utmanar vårt sätt att tänka och uppfordrar oss att sätta oss i förarsätet. Jag får tacka för ett inspirerande som alltid samtal tillsammans med dig och jag hoppas att vi ses snart. Tack. Tack.